Jag har fått en leksaksbil av Lasse ner i byn. Den har 4 hjul och är en gammal Ford Sefyr. Jag kör med den in under borden, parkar den i blomsterjorden, gör ett grönt garage av alla blad. Tänk om mamma då fick se mig skulle jag få skäll. Men hon jobbar hela dagen fast hon kommer hem ikväll. Hoppas att hon inte ser att jag har byggt en motorväg i bokhyllan av gammalt fint porslin. Sitter vid vårt middagsbord och ser pappa häller upp ett stort glas öl. Men han vet inte om att jag tankat med hans rom. Bäst att lägga sig och sova och vara snäll.